Sirén 74, hut 6, som är finalhut i denna gren. Till bana 1 kallar jag Rasmus Ulin, Njurunda. Bana 2, Felix Balkeryd, Sundsvall. Bana 3, Robin Vondrak, Göteborg. Bana 4, Tobias Åberg, Mass. Bana 5, Daniel Någård, Mass. Bana 6, Elias Engström, Njurunda. Bana 7, Harald Eriksson, Mass. Och bana 8, Oliver Ness Olsen från Asker. Först i mål i detta finalhit, Oliver Einarsson på tiden 1.23.03, följd av Emil Tiger 1.25.98 och Nikolas